Då så, kör vi igång igen. Gott att se er. Jag heter alltså Olof Edsinger och jobbar som generalsekreterare för Svenska Evangeliska Alliansen. Och vi är också med och har planerat för den här dagen. Vi är ju lite huvudkontaktlänk, kanske man kan säga, med Lausanne-rörelsen här i Sverige då. Vi har också varit med och gett ut den här jubileumsutgåvan av John Stotts bok Korset, meningen med Jesu död. Den kom här förra året och jag rekommenderar er alla att kolla in den. Ni har hört över det här laget, det finns bokbord av olika slag här ute. Det kanske till och med kommer lite mer böcker under just det här föredraget. Så kolla gärna in det innan ni lämnar det här idag. Och det här är ett av de heta tipsen för det besöket. Och korset är alltså huvudtemat också för det här föredraget. Och jag gav det rubriken Korset och försoningen i en postmodern kultur. Och tanken är att säga någonting helt enkelt om det som för Stott och för egentligen större delen, hoppas jag, av den kristna kyrkan är centralpunkten i den kristna teologin. Men också hur det då tenderar att landa i oss och i vår postmoderna kultur. Det är ett, som många andra ämnen här, ett väldigt stort ämne, så vi kommer inte hinna alla aspekter. Det är som den där slipade diamanten. Det finns oerhört många facetter här att jobba med. Men några bitar ska vi i alla fall få ta. Jag ska också försöka lite grann visa någonting om en slags väg framåt i hur vi kan förkunna korsets budskap in i vår egen tid. Men jag tänkte faktiskt ta avstamp i det här med korset som en utmaning för det mänskliga tänkandet. Det är ju ingen nyhet att korset provocerar och utmanar på olika sätt. Vi läser det redan i Nya Testamentet. Talet om korset är en dårskap för de som går förlorade, skriver Paulus. Men för oss som räddas är det en Guds kraft. Judarna begär tecken och grekerna söker vishet, men vi förkunnar en Kristus som blivit korsfäst. En stötesten för judarna och en dårskap för hedningarna. Men för de kallade, judar som greker, en Kristus som är Guds kraft och Guds vishet. Och det är ju inte bara judar och greker som ställer sig naturligt frågande inför korset. Greker här representerar ju för sig hedningar och dit hör vi ju alla egentligen, alla som inte är judar. Men även i vår kultur kan man säga att vi besväras, tror jag man får säga, av den här delen av det kristna budskapet. Om vi nu har någon anledning att reflektera över det. Och jag tänker att det finns åtminstone tre olika ingångar i frågan hur vi utmanas eller till och med besväras av korset. Och det första är ju faktiskt att korset utmanar oss, stör oss, borde i alla fall göra, tänker jag på ett sätt, med sin brutalitet. Det är ju trots allt ett avrättningsredskap vi har med att göra. Och när vi tittar på ett krucifix, ett kors där Jesus fortfarande hänger, så ser vi ju i många versioner i alla fall en plågad, en förvriden människokropp. Vi vet att i romarriket ansågs korsfästelsen som så förnedrande att det var någonting man inte ville tillämpa på sina egna medborgare, utan det var slavarnas och upprorsmakarnas, de ockuperade folkens öde att kunna spikas upp på de här tvärbjälkarna. Och även för det judiska folket var ju den här anstöten väldigt påtaglig. Och de hade dessutom en andlig orsak till det. För det är ju faktiskt så att bruket att hänga upp människor på trä, den har funnits i många tider och på lite olika sätt. Korsfästelsen är ju inte kanske det som beskrivs här, men i 5 Mosebok 21 så talas det om att om någon döms till döden och avrättas och sen hängs upp på trä eller på en påle, då fick inte det här liket hänga kvar över natten. Du måste begrava honom samma dag till den som hängs upp är förbannad av Gud. Och du får inte besudla det land som Herren din Gud vill göra till din egendom. Så för det judiska folket fanns också en stark andlig laddning här. Det var en förbannelse att bli upphängd på trä. Och det gjorde ju att det här ödet var ju ännu mycket grymmare än det var redan i sig själv ur ett judiskt perspektiv. För oss och i vår kultur är det kanske inte främst den typen av avvägningar som gör att vi reagerar på korset. Vi har inte samma direktkontakt med korsfästelse som fenomen. Det fick ju tyvärr en kort och tragisk renässans, detta med korsfästelse, för några år sedan när IS härjade som värst
i bland annat norra Irak, där man faktiskt valde att korsfästa bland annat ett antal barn från kristna familjer som en slags pervers maktutövning när man skulle etablera sitt kalifat. Och det var ju en del av det mest hårresande som vi faktiskt fick höra vittnesbörd om från det kriget och den situationen. Men bara det här att ha ett avrättningsredskap i sig är ju en provokation. Den här bilden är ju i sin karghet ett vittnesbörd om det. Att det här är bloody business. Det är någonting brutalt över det hela. Man påtalar ibland att jag och många med mig som har ett kors om halsen i samma terräng skulle man kunna tänka sig att man hade elektriska stolen runt halsen. Det är två avrättningsredskap. Det låter ju absurt. Och någonstans så ska vi nog tänka att från början var det just så provocerande detta med korset var. Och ändå så är jag en av dem som faktiskt med glädje och med stolthet bär det korset. Och det finns en orsak för det. Vi ska titta lite mer på det här framöver. Men där har vi ändå korsets första anstöt, tänker jag. Det andra området som gör korset besvärande i vår kultur, det är ju det som man kan säga, vad det har att säga om Gud. Korset har mycket att säga om Gud. En del kanske mer lättsmält än annat, men jag uppfattar att i vår kultur så finns det någonting här som skaver rejält. Och det finns ju mycket som kan skava. Redan inkarnationen, att Gud har blivit människa, är ju i grunden någonting utmanande, någonting provocerande. Aposteln Johannes, han skrev om det här i sin tid, att när vi ska urskilja den goda och sanna andligheten från den som är falsk, så har inkarnationen någonting väldigt centralt att säga där. Så kan ni se vilken ande som är Guds. Varje ande som erkänner att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt är från Gud. Men den ande som förnekar Jesus är inte från Gud. Det är antikrists ande som ni har hört ska komma och som redan nu är i världen. Inkarnationen utmanar. I vår kultur är det ju på ett sätt det spegelvända perspektivet. Här utmanar ju också inkarnationen, men här är det snarare Jesu gudomlighet som provocerar. Det finns visserligen en liten grupp människor som hävdar att Jesus inte ens har existerat. Men det är nog ändå en liten andel av befolkningen också här i Sverige. Det dyker upp lite nu och då lite mer konspirationsliknande teorier om att han skulle vara en ren uppfinning. Men att Jesus har funnits som människa är de flesta svenskar överens om. Däremot att han skulle vara Gud, det är naturligtvis ett mycket större steg för många. Och det är bara intressant att påminna om att i den ursprungliga kontexten var det omvända. Att Gud verkligen blivit människa, som kanske var den riktigt stora stötestenen. Men även om vi har anammat en sån övertygelse att Gud, eller att Jesus är både Gud och människa, är det någonting som skaver väldigt starkt när det gäller korset och gudsbilden. Inte minst förstås för att korset i sig är ju en symbol för lidande. Och vi lever som västerlänningar idag i en konsumtionskultur där vi uttalat eller outtalat förväntas, tänker jag, välja den väg inom livet som skapar minsta möjliga lidande. Det är på ett sätt mänskligt. Få människor njuter av lidande, men vi har nog en slags kulturell ytterlighet här där vi söker minsta motståndslag hela tiden och där också vår kultur uppmuntrar oss att göra det. Man talar om konsumtionskulturen som väldigt mycket handlar om det som kan stryka mig medhårs. Och där blir ju, om uttrycket ursäktas, korset en slags smäll på käften, en spottloska i ansiktet. Det är ju själva antitesen till curling-generationens målbild. För korset är motstånd, det är lidande, det är död. Och det är dessutom med anspråk på att vara relevant och viktigt för oss här och nu. Nya testamentet är ju ändå tydligt med att korset förvisso var en engångshändelse i meningen att Jesus dog en unik död på korset. Hans försoningsdöd behöver ingen människa upprepa efter honom. Och skulle någon försöka upprepa det så hade det varit ett felgrepp, en villfarelse. Men korset står också som någon slags överskrift för hela det kristna livet, det kristna lärjungaskapet. Och det trycker in korset i min vardag väldigt konkret. Det gör att det kan aldrig bli bara en historisk händelse. Det är alltid någonting som
faktiskt följer mig. Jesus själv säger att om någon vill komma till honom, då måste han hata sin far och sin mor, sin hustru och sina barn, sina syskon och därtill sitt eget liv. Det finns en annan översättning som säger att man ska älska Herren mer, Jesus mer än de andra. Och det kanske är mer troget egentligen mot Jesu poäng. Men ingen tvekan om vem som ska vara nummer ett. Det, oavsett översättning, är det han säger. Och så säger han också att den som inte bär sitt kors och följer efter mig kan inte vara min lärjunge. Så här dras korset rakt in i vår vardag och liksom häftar sig fast vid varje människa som vill följa Jesus. Att om du vill följa Jesus, då finns korset där. Då är det inte bara en engångshändelse någonstans i historien. Det är någonting som behöver få följa mig genom livet. Och det var ju det här som fick Dietrich Bonhoeffer att skriva i en av sina böcker som heter just Efterföljelsen, Nachfolge. Den som går in i efterföljelsen går in i Jesu död. Vi lämnar vårt liv åt döden och det är början av det hela. Korset är inte ett hemskt slut på ett lyckligt liv. Det står i början av gemenskapen med Kristus. När Kristus kallar en människa säger han, kom och dö med mig. Det var Bonhoeffers erfarenhet. Han blev ju dessutom martyr på slutet av sitt liv. Men långt innan dess så skrev han de här orden. Och det här går naturligtvis att avfärda som någonting extremt eller sekteristiskt eller så. Men genom århundradena så vet vi att det är miljontals kristna egentligen som har faktiskt kunnat konstatera att det här talar sant också om mitt liv. Mötet med den korsfäste, det har inte bara öppnat för liv och för frälsning utan faktiskt också för lidande och i vissa fall för död. Och ändå så finns det tusentals vittnesbörd om att det har varit värt det. Mitt i detta lidande så fick jag faktiskt möta min Herre. Och vi kan ju ta exemplet med norra Irak och IS härjningar där än en gång. Det var ju förbluffande få som ställde sig inför ultimatumet. Konvertera, dö eller fly illa kvickt. Nästan ingen valde ju att konvertera. Och det stämmer till stor eftertanke för oss i väst, i vår konsumtionskultur. Alla dessa människor som hade ett val, men som på ett självklart sätt valde den tuffaste vägen i modern tid, i Europas närhet. Men kan Gud verkligen vara verksam också i sådana mörka, ångestladdade saker som lidande och martyrium? Kan han ha varit verksam i sin egen sons död? Vad säger det om Gud? Är inte det en väldigt konstig Gud? En brutal Gud? Ja, om vi börjar med det här med Jesu död så är det visserligen tydligt att Bibeln talar om Jesu död som en frukt av mänskliga krafter. Även av rent demoniska krafter. Sånt som helt klart gick på tvärs med Guds vilja. Jesus säger ju i Getsemane, nu råder mörkrets makt. Det är liksom slutorden och sen drar det igång. Men mitt i det här mörka är det ändå så att Gud både agerar och faktiskt triumferar enligt Nya Testamentet. Jesus utlämnades efter Guds beslut och plan, säger Petrus i sin pingstpredikan. Och ni lät laglösa spika fast och döda honom. Så ja, Bibeln insisterar på att Gud är verksam i detta. Det är inte ett misslyckande att någon annan tog över handen och Gud bara checkade ut. Nej, mitt i detta mörka fanns Gud. Och det är en svårsmält tanke. Och Paulus, han talar också om de onda makternas roll i detta. Vad vi förkunnar är Guds hemlighetsfulla vishet, säger han, som var fördold men som redan före tidens början av Gud var bestämd att leda oss till härlighet. Den kände ingen av denna världens makter till. Om de hade känt till den skulle de inte ha korsfäst härlighetens herre. Så inte ens korsfästelsen ska tolkas som att Herren liksom checkar ut. Det är sant att människor var med och drev på med helt felaktiga agendor bakom det. Det står uttryckligt att det också fanns onda makters påverkan i detta. Och helt klart så kommer korsfästelsen i ett delvis annat ljus i och med uppståndelsen där ju Jesus faktiskt triumferar och lyfts ut ur sitt lidande.
Men korset är ändå inte ett misslyckande för Bibelns författare. Det är inte bara en transportsträcka, utan det är där det händer. Det är där segern faktiskt vinns. Och därför är korset också en ständig följeslagare i det kristna lärjungaskapet. Det är inte minst Jesus tydlig med. Och det är därför som det är korset som är symbolen för den kristna tron och inte den tomma graven. Även om båda är naturligtvis värdiga symboler för vår tro stort, om vi kallar oss kristna. Men det finns en orsak till att det blev korset som fastnade som främsta symbol. Och Paulus uttrycker det så här: det enda jag ville veta av när jag var hos er, det var Jesus Kristus, den korsfäste Kristus. Talar sig Paulus varm i samma brev för uppståndelsen, så vi ska absolut inte spela ut dem mot varandra. Men vi kommer inte undan korset, det är väl lite det som är min poäng här. En annan ganska vanlig invändning som har med korset och gudsbilden att göra, det är talet om Jesus som syndabock. Jag vet inte om ni känner till det eller har hört den typen av diskussioner. Särskilt vissa kritiker också av den objektiva försoningsläran kan tala om det. Eller till och med ett av de mer drastiska uttrycken är att Jesus på korset utsätts för en kosmisk barnmisshandel. Jag vet inte om ni känner till det, men för ett antal år sedan var det en ganska omtalad formulering. Kosmisk barnmisshandel. Och oavsett vilka ord vi använder så är poängen här att man riktar det anklagande fingret mot Gud Fader själv. Hur kan du göra detta mot Jesus i det här fallet? Så det är antingen kanske en beskyllning då att Gud är för passiv och liksom bekvämt lutar sig tillbaka när någon annan tvingas lida i syndarnas ställe. Och det är syndabockstanken då. Det är helt och hållet skilt från Gud. Han tar det lugnt, någon annan får ta skiten. Eller, och det är ju på ett sätt ännu värre beroende på hur man ser det, men att Gud med berått mod ger sig på en oskyldig tredje part, och det är då Jesus i det här fallet. Och att Gud får liksom utlopp för sin vrede över synden på någon stackars judisk rabbin som inte hade gjort något ont. Så den diskussionen finns, men den är ju ganska långt ifrån hur Nya Testamentet ändå beskriver de här sakerna. Nog för att syndabock är ett begrepp som finns också i just Bibeln. Det är ju bland annat i instruktionerna kring stora försoningsdagen så talas det om syndabock. Men det finns i många kulturer. Men det stora problemet både med syndabocksteorin och beskrivningen av Jesu död som en kosmisk barnmisshandel, det är ju att i Bibeln är det inte någon annan än Gud som tar straffet för den här världens synd. Jesus är ju Gud själv. Han är en del av Guds treenighet enligt kristen teologi. Och därför kan ju Paulus skriva så här i andra Korinthierbrevet 5: Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Annorlunda uttryckt, det är faktiskt Herren själv som tar smällen. Gud får verkligen utlopp för sin heliga vrede över synden. Han är vred över synden för att den skiljer människorna från honom. Men det som drabbas av den domen, det är ju ingen mindre än honom själv. Och det är också så som Nya Testamentet utlägger de här orden som vi tidigare läste om. Förbannelsen som var förknippad med att hängas upp på trä. Paulus talar om att Kristus har friköpt oss från lagens förbannelse. Genom att för vår skull ta förbannelsen på sig. Som det står skrivet: förbannad är var och en som hängs upp på en träpåle. Gud själv tar smällen. Och det är ju någonstans den viktigaste kommentaren till det anklagande fingret. Hur kan du, Gud, vara sån här? Ja, vi kan fortfarande ha den frågan. Men Bibelns svar är att det allvar vi kan tycka är förknippat med den situationen har drabbat Gud själv hårdare än någon annan. Så korset kan besvära oss med sin brutalitet, det kan besvära oss med sin gudsbild det förmedlar, men också med sin människosyn. Så är den tredje ingången i det som gör att det här är ett tufft budskap i alla tider, men inte minst i vår kultur. Och här kan vi ju också med fördel ta vår utgångspunkt i några ord av Paulus. Och den här gången är Romarbrevet 5,
Medan vi ännu var svaga dog Kristus för alla gudlösa när tiden var inne. Knappast vill någon dö för en rättfärdig, kanske går någon i döden för en som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom hans blod ska vi av honom så mycket säkrare bli räddade från vreden. Ty om vi var Guds fiender och blev försonade med honom genom hans sons död, då ska vi, när vi nu är försonade, så mycket säkrare bli räddade genom hans sons liv. Även här används det ju, som ni hör, ett väldigt starkt språk för Jesu korsdöd. Men det som särskilt sticker ut kanske, det är ändå de här begreppen som Paulus använder för att beskriva oss då som potentiella mottagare av Guds nåd. Det är inget direkt insmickrande språk. Han talar om de som ännu inte har accepterat Kristus och hans korsdöd som svaga, som gudlösare, som syndare, ja till och med som Guds fiender. Det är inte publikfriande begrepp, om jag säger så. Men korset bygger på en diagnos av mänskligheten som säger att den i sig själv är bortom frälsning. Så korset och försoningen, det är inte bara fina erbjudanden från kärlekens Gud, även om det ju också är det. Men det är också nödvändiga erbjudanden. Utan korset, som jag förstår Paulus i alla fall, kan vi fortfarande beskrivas med ord som syndare och som Guds fiender. Det är förstås helt upp till var och en av oss om vi, hur vi responderar på det budskapet. Men om vi talar om de dimensioner som gör Jesu kors till någonting utmanande, någonting provocerande, så tror jag ändå att det här är den dimension för, som i vår kultur är det mest utmanande. Så mycket av andlighet i vår tid är ju egentligen fokuserat på att boosta oss, bekräfta oss, få fram vårt bästa jag. Och det behöver inte vara fel i alla lägen. Men någonstans det här ganska kärva språket som i grunden kallar oss till omvändelse, det är ganska långt ifrån huvudfåran i vår tids andlighet. Korset är som en frontalkrock med din och min självtillräcklighet. För någonstans kokar korsets budskap ner till att någon av de inblandade parterna är inte okej. Och det är där vi får välja vad vi ska dra för slutsatser. Antingen är ju Jesus vilseledd, så att korsdöden egentligen inte var nödvändig. Möjligen ett uttryck för hans offervilja och stora kärlek, även om det är lite svårt att förstå riktigt hur det landar eftersom det ändå inte var nödvändigt han nog. En fin handling, men ingenting som i sak förändrade någonting. Och då kan man ju på ett sätt tycka, men då hade han ju lika gärna kunnat slippa då. Men det är ändå ett alternativ att Jesus är vilseledd. Det här var inte en nödvändig handling. Alternativet är ju, som jag ser i alla fall, att det är vi som inte är okej. Om Jesus gör det han ska, då är det vi som inte duger som vi är, utan som faktiskt behöver en frälsare, utan vilken vi är svaga, gudlösa, syndare och Guds fiender. Och allt det här gör ju att det är ganska svårt att förhålla sig neutral till Jesu kors. Det drar liksom perspektiven till sin spets. Var korset ett misslyckande eller var det en triumf? Det är ganska stor skillnad på de scenarierna. Var det nödvändigt eller var det bara en krydda åt anrättningen? Det kan ju möjligen vara fint, men det är ändå rätt stor skillnad i valör. Blev Jesus en förbannelse för vår skull? Eller ska vi nöja oss med att bara se honom som en förebild för Guds självutgivande kärlek? Också någonting fint, men någonting ganska mycket mindre än det som jag tycker flera av de här texterna andas. John Stott och den evangelikalist som verkar i hans efterföljd skulle ju utan tvekan respondera att korset och försoningen var någonting i högsta grad nödvändigt. Att Jesus faktiskt blev en förbannelse för vår skull genom att han tog straffet för synden i vårt ställe. På det sättet avvände han också Guds vrede över synden, som alltså det som skiljer alla människor från sin skapare. Om det talar John Stott mycket i den här boken jag visade.
Och jag ska snart säga lite mer om hur korsets evangelium kan tänkas landa i vår nuvarande postmoderna kontext. Jag tänkte faktiskt göra det med avstamp i en man som heter Friedrich Nietzsche. Han levde för länge sedan, men hans tänkande är ganska aktuellt i vår tid. Men innan dess så tänkte jag att ni kan väl bara vända er lite grann till några grannar och ställa er den här frågan. Vilken av de här tre dimensionerna upplever du som mest provocerande eller besvärande? Vad blir korsets... antingen den här inneboende brutaliteten som jag började med, eller den bild av Gud som korsets teologi i alla fall kan tyckas förmedla, att Gud är aktiv i detta. Eller den bild av oss människor som ligger implicit i att Gud själv måste gå i döden för vår skull. Det kan vara värt några minuters samtal. Det finns säkert mycket att redovisa så att säga från de här samtalen, men vi tar inte tid för det nu. Jag tänkte nämligen ta er några minuter in i de här frågorna med utgångspunkt i Friedrich Nietzsche. Han är en av föregångarna och inspirationskällorna till det som vi idag brukar beskriva då som det postmoderna tänkandet, och det stod ju trots allt i rubriken den postmoderna tiden. Han verkade ju för länge sedan, framförallt då andra halvan av 1800-talet. Han var ju dessutom sjuk och liksom mer eller mindre okontaktbar sista decenniet av sitt liv. Så han hade en epok där han var väldigt produktiv. Men han blev en av de stora modefilosoferna kan man säga kring då förra sekelskiftet. Inte minst för att han erbjöd ett språk och en väg ut ur det som han upplevde som ett moraliskt kaos, ett intellektuellt kaos som rådde de där årtiondena. Och Nietzsche själv, förutom att han fick ett väldigt tragiskt slut, hade ju en märklig livsresa. Han kom ju från en from luthersk prästfamilj, men skulle alltså med tiden komma att bli en av de fränaste kritikerna av den kristna religionen. Och Nietzsche hatade korset. Så är det. Egentligen kan man säga att Nietzsche vände sig särskilt mycket mot kristendomen som system. Men just det att korset var liksom den formativa händelsen. Vi talar ju om det här med lärjungaskapet, så att säga, att ta sitt kors och följa Jesus. Hur det har påverkat hela den kristna trons syn på livet, den kristna trons etos. Det var väldigt mycket något som Nietzsche vände sig emot. Kristendomen, sa Nietzsche, har hela historien bekämpat insikten om att livet i grunden handlar om vår vilja till makt. Nietzsche såg det som vår vilja till makt, det är själva livet, essensen i tillvaron. Och just det har den kristna tron förtryckt och pressat tillbaka. Istället för att upphöja det kraftfulla och mäktiga som med rätta har kommit upp sig i den här världen, så har den kristna tron på grund av korset gjort en dygd av sådana saker som medlidande, offervilja och osjälviskhet. Därför hatade Nietzsche korset. Han beskrev det här som en slavmoral. Medlidandet, offerviljan, osjälviskheten, förlorarnas moral och antitesen till den som Nietzsche i sin tur då förde fram. Det var ju das Übermensch, övermänniskan. Och det finns lite olika förståelser av det, men en av trådarna från det har ju gått rakt in i sen nazismens ideologi, som hade Nietzsche som en av sina förebilder. Och det här gör ju att Nietzsche är intressant, för att han skiljer ut sig från många av vår tids ateister. De avfärdar ju ofta tron på Gud för att de menar att den saknar tillräcklig intellektuell grund, eller liksom den typen av mer apologetiskt resonemang. Man kan tycka att det är bra eller dåligt det de kom fram till, men det finns en sån existentiell brottning och apologetisk brottning där man landar att nej, men det är för mycket som väger emot, därför tror jag inte på Gud. Nietzsche är inte i första hand en tvivlare, han är en hatare. Han hatar den kristne guden eftersom den står i vägen. Gud står i vägen för den mänskliga frigörelsen. Någon har uttryckt det så här:
Det är ett citat bara från en författare som skrev om Nietzsche. Om Gud stegade in i rummet skulle Nietzsche hugga ihjäl honom. För hans uppenbarelse att Gud är död innebär att mänskligheten bara kan bli fri om den förnekar tanken på det gudomliga. Kristendomen är alltså inte ett misstag. Den är ondska förklädd i dygd. En klassisk ateist skulle ofta säga att ja, men om Gud klev in i rummet, då skulle jag faktiskt tro på honom. För då är jag ju överbevisad. Nietzsche skulle hugga ihjäl honom. Och än en gång, det är Jesu kors som är den stora stötestenen här. Jesus själv, säger Nietzsche, var förvisso ett geni. Han var ju kreativ nog att omskapa sin religion, den judiska religionen, och förnya den dramatiskt. Men genom att knyta den revolution som han eftersträvade då, Jesus, till en kraft som fullkomnas i svaghet, var han en svikare och en idiot. En person som förtjänar förakt snarare än tillbedjan. Det är hårda puckar. Men genom sina böcker skulle Nietzsche vara med och lägga grunden för en helt ny tidsålder där Europas kristna ark kastades över ända, där någonting helt och hållet nytt var på väg att ta form. Och det som också gör Nietzsche till föregångare för det postmoderna tänkandet, det var att han konsekvent förnekade objektiva fakta. Han menar att allt tal om rätt och fel, ont och gott är uttryck för makt. Och i sin uppgörelse med tidigare generationers religion och filosofi slår han fast att det finns inga fakta, det finns bara tolkningar. Och alla vi som är bekanta med vår tids postmoderna strömningar, vi känner igen det här tänkandet direkt. Det är precis så de flesta, eller ja, väldigt många i alla fall, i vår kultur tänker. Inte minst på humanistiska fakulteter i den här stan. Det finns inga fakta, bara tolkningar. Det var Nietzsche som formulerade dem. Sanningarna, kanske mest pricksäkert av alla från början. Allt det här skulle man kunna dyka väldigt djupt ner i, och det hade varit frestande att göra det, men jag ska disciplinera mig här på några korta minuter och ändå försöka stanna upp kort inför tre ingredienser eller aspekter av det postmoderna tänkandet, där jag menar att den bibliska berättelsen i allmänhet och korset och försoningen i synnerhet ändå har någonting helt och hållet avgörande att säga. Och det första har med fokuset på Jesus som person att göra. Nietzsche, han kallar faktiskt Jesus för den siste kristne. Det är ett intressant uttryck. Han menar att den religion som växte fram i korsfästelsens spår, det är någonting helt annat än den här kraftfulla, livsbejakande reformatorn som Jesus hade ändå varit då under sin tid här på jorden. Man kan säga mycket om det. Man kan ju säga att Nietzsche har både rätt och fel, kanske. Om jag för fall talar från min horisont. Han har ju rätt i att system verkligen har en tendens att bli förtryckande. Oavsett om de är sekulära eller religiösa. Det finns någonting som kan bli förtryckande med system. Ta statskyrkosystemet som vi har haft i det här landet. Som naturligtvis hade många positiva sidor. Men som också hade en förödande inverkan på det andliga liv som spirade i de små gemenskaperna, väckelserörelserna, profetrösterna. De blev ofta tystade. Och här kan vi på ett sätt bejaka Nietzsches insikt att sann kristen tro måste gå tillbaka till sin upphovsman. Och det är Jesus från Nasaret, inte senare tiders systembyggen och institutioner. Samtidigt, i alla fall ur ett evangelikalt perspektiv, så måste man naturligtvis förkasta tanken att Jesus skulle ha förrått det som var hans egentliga ärende. Om något kan man kanske säga att Nietzsches kritik av Jesu korsdöd snarare är en slags återklang av det som också var en diskussion på Jesu egen tid. Vilken slags messias är det vi väntar på? För judarna på Jesu tid väntade ju på en messias som skulle vara just krigarkungen som slängde ut den romerska ockupationsmakten. Det var ju egentligen den revolutionären Nietzsche var på jakt efter, das Übermensch. Så utmaningarna kring Jesus, de går igen från en tid till en annan. Men fokuset på Jesus, där har han en viktig poäng. Den andra dimensionen då av Nietzsches tänkande som är centralt också i den postmoderna kulturen,
det är att Gud står i vägen för den mänskliga frigörelsen. Och det första man kan säga är att decennierna efter Nietzsches död skulle ju tidsandan kännetecknas just av en sån här frigörelse från Gud. Marxismen och nazismen är ju två tydliga exempel där människan i sin egen kraft tar, så att säga, livet i sina egna händer och bygger ett eget rike. Man kan ju också ganska snabbt konstatera att de två strömningarna banade väg för två långvariga världskrig. För att inte tala om de ateistiska regimer i Sovjetunionen, Kina och liknande som har tiotals miljoner människor på sina samveten. Det var frukten av när människan skulle ta det här på sitt eget sätt. Och Gud var död. Bödlarna i Lenins och Stalins Ryssland, de kunde misshandla sina fångar till döds. För de visste att det fanns ingen Gud som kunde döma dem efter döden. När Gud är död är allt tillåtet, sa ju Dostojevski. Förut en man som Nietzsche beundrade. Han sa att Dostojevski var en av de få som hade kunnat lära honom någonting nytt. Det säger kanske något om Nietzsches självbild också. Men det blev inte bara bra när man skakade av sig bojorna från kristendomens förflutna. Det är väl tydligt i alla fall. Det hindrar inte att vi än idag, i bland annat Nietzsches efterföljd, lever med ett ideal som sätter individen i tillvarons centrum. Var och en är sin egen herre, var och en har sin egen sanning. Var och en definierar verkligheten så som hen uppfattar den. Som sagt, besök valfri humanistisk institution här i stan. Så är det precis det budskapet som förkunnas. Och förutom att det kräver en ganska järv filosofisk akrobatik, man måste ju samtidigt försvara ståndpunkter som i alla fall med ett klassiskt filosofiskt tänkande faktiskt utesluter varandra. Det går inte ihop om alla ska definiera sig själva och allt är lika sant. Men det lägger också en oerhörd börda på individen själv. I en postmodern tid måste man hela tiden bära sitt öde på sina egna axlar. Det är individen som definierar vad som är sant och falskt. Det är individen som definierar vad som är ont och gott. Det är individen som är sin egen lyckas smed. Inte konstigt att vi kämpar med prestationsångest. Jesu kors däremot, det förmedlar budskapet att friheten faktiskt ligger i överlåtelsen. Sannoliken, jag säger det, säger Jesus, om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, ger det rik skörd. Den som älskar sitt liv förlorar det, men den som här i världen hatar sitt liv, han ska rädda det till ett evigt liv. Nietzsche skulle självklart avfärda det här som ett praktexempel på den förhatliga slavmoralen. För det här är ju korsets budskap i en annan fattning. Men det finns också en kraft i att lägga sitt liv i skaparens händer. Att inte behöva bära alla livets bördor själv. Utan faktiskt att säga som Jesus gjorde i Getsemane. Inte som jag vill utan som du vill. Och till sist, som han sa på korset, i dina händer överlämnar jag min ande. Det överlåter sig ända in i döden. Och så har vi den sista frågan för det här passet. Frågan om makt. Precis som 1800-talsfilosofer som Nietzsche och Marx är postmodernismen mycket upptagen av olika former av maktanalyser. Systemet, sanningsanspråken, majoriteten, allt det ses som uttryck för ett förtäckt, ofta, maktutövande. Ett system står för makt, sanning i sig står för makt, en majoritet står för makt. Och det gör att man i förlängningen har utvecklat ett slags ryggmärgsreflex till stöd för motsatsen till det. Inte minst olika typer av minoriteter som har en stark ställning i en postmodern tid. Ju längre ut i marginalen man kan placera sig själv, desto mindre risk är att man har korrumperats av den makt som ligger i att vara majoritet. Att vara en del av systemet. Ungefär så resonerar många av vår tids svenskar. Men här är det intressant att kristendomen i sin ursprungliga form faktiskt är en religion från marginalerna. Och det kanske är en berättelse vi behöver återerövra i en postmodern tid. Ryktet säger ju någonting annat. Ibland också självbilden.
Vi lever i ett kristet präglat Skandinavien som ända in i modern tid har haft både statskyrka och ett antal blomstrande väckelserörelser. Idag närmar vi oss ju snarare den punkt som Nietzsche blickade fram emot, där kristendomen har blivit helt och hållet utmönstrad från alla platser av formell och snudd på även informell maktutövning. Kyrkan har inte tillgång till särskilt många megafoner eller positioner i Sverige i år 2022. Och då kan det ju vara läge att påminna om vad som är den kristna religionens historia. Om vi börjar med Jesus själv, så kom han alldeles uppenbart till den här världen i egenskap av en outsider. Trots att han enligt Bibeln är universums herre, lät han sig födas i ett stall på den judeiska landsbygden. Han växte upp som en oäkting i den lilla hålan Nasaret. Sina första levnadsår tvingades han tillbringa som flykting i Egypten. Det var barndomen. När Jesus sen var i 30-årsåldern och började han predika. Han gjorde sig snabbt känd som en mycket annorlunda rabbin. Dels på grund av under och tecken som följde i hans spår. Men också för att han hela tiden var de marginaliserades vän. Han umgicks med de föraktade, de orena, de prostituerade, tullindrivarna. Alltså sin tids slavar, losers. Och när det sen gäller den kyrka som Jesus lämnade efter sig, så är det sant att den periodvis har förfallit till en maktinstitution. Och man får väl säga med väldigt svag förankring i Jesusrörelsen som vi möter i evangelierna. Men den berättelse som kyrkan är en fortsättning på, den har ändå vuxit fram från marginalerna. Redan i det judiska folkets fall, ett semitiskt slavfolk som under 400 år var slavar i Egypten, men räddades av Herren. Och i kyrkans fall, en mänskligt sett totalt maktlös samling galileiska män och ett antal ännu mer marginaliserade kvinnor, som tillsammans ändå fick lägga grunden för en gemenskap där det var tron på Jesus som Messias, snarare än makt och prestige, yttre identitetsmarkörer, som var den minsta gemensamma nämnaren. Och den verkliga bryggan mellan de här individerna, det var ju faktiskt Jesu kors. Och det är svårt att hävda någonting annat än att det här borde vara sprängstoff även i vår egen postmoderna tid. Det gäller bara att hitta anknytningspunkterna. Och sen också våga falla handlöst i korsets minst sagt utmanande verklighet. För om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, ger det rik skörd. Och där stannar jag.